Pimpelkrok, limkrok, färgkrok. Ja, kärt barn har många namn som det heter. Det är helt enkelt den vanligaste varianten av krok att ha under pirken vid pimpelfiske. Oftast en trekrok i storlek 16-10 med en färgad limdroppe som ska locka till hugg. Hur tillverkar man såna här skönheter då? Jo, det är enklare än man tror. Så häng med här så ska jag visa hur jag gör. Det finns förstås fler sätt att göra pimpelkrokar på. Jag kommer att gå igenom den vanligaste metoden med snabbtorkande epoxylim. Andra material som kan användas är silikon eller så kallat UV-lim som man härdar med UV-ljus. Och så kan man förstås kombinera med lite garn för extra fluff. Det här är vad du behöver. Lim, snabbepoxy, färgpulver, tandpetare, något att blanda limmet på, något att sätta kroken i under torkningen, lite hushållspapper för att torka eventuellt kladdiga fingrar och förstås krok. Idag kör jag med krok i storlek 10 för stora borre. Man kan ju blanda färgpulvret direkt i första limomgången. Men jag följer min gamle mentor Antons råd och gör själva kroppen i två steg. Först en mindre droppe i vitt och sen ett lager med färg ovanpå. Det ger starkare färg och bättre lyster. Men har man väldigt bråttom kan man skippa det förstås. Börja med att fästa önskat antal krokar i en bit av balsaträ eller cellplast. Tänk på att limmet härdar snabbt, så gör inte för många åt gången. Då får du fler snygga krokar. 3 är lagom, 5 om man är van. Sen är det dags att blanda limmet på ett lämpligt underlag. Jag använder en plastplatta som jag har klippt till av ett lock från en lösgodisburk. Funkar finfint. Kläm ut 2 lika stora klickar lim och härdare. Gör klickarna bredvid varandra så ser du enklare att du får lika mycket av varje. Tillsätt sedan den vita färgen i lagom mängd. Jag använder hobbyfärg i flytande form för det vita, men det går fint med pulver också. Blanda noga men snabbt så att limmet inte hinner börja härda. Ta en liten klick på tandpetaren och fördela den jämnt och snyggt. Och så tar du nästa krok och gör om proceduren. När du är nöjd så låt dem torka i rätt position för att få en jämn och fin droppform. Du kan behöva snurra lite under tiden de torkar för att få bästa resultat. Så där 5-10 minuter senare är det dags för nästa lagerlim. Samma procedur som förra omgången, men med en lite roligare kulör. Jag väljer fluorescerande röd. Försök att få till en jämn och fin droppe även här. Lite pilligt är det som ni ser. Speciellt om man är nybörjare eller ringrostig som jag. Som gjort uppehåll i 30 år typ. Men övning ger färdighet. Då är det dags för kontrastfärgen. Här behövs något mörkare, så jag väljer blått.
Kontrastfärger är viktigt. Vitt och svart är förstås den ultimata kontrasten. Men ljus och mörk färg i andra kulörer har i princip samma effekt. Så, då är det bara att upprepa samma procedur igen. Då är det dags för sista steget, en kontrastpunkt i vitt. Här behövs väldigt lite lim. Och så samma visa igen då. Så här ser slutresultatet ut. Det blev fint. Nu blir det synd om stora borrarna. Ja, och för att bättra på dina chanser till ett riktigt bra pimpelfiske, då hittar du fler tips och tricks där. Och vill du prenumerera på min kanal? Klicka där. Tack för att du har tittat.